Hej och välkommen till En Trea Whisky. Det här är avsnitt 110. Jiron Wahlfors heter jag. Jag sitter här i detta jämna avsnitt med ingen annan än Dase. Den allvetande skräphögen. Numera, numera också kanske informellt känd som Lilldasen. Ja, just det. Eftersom Frida Birkeda har klivit in. Ja. Det är faktiskt hon som har myntat det här uttrycket också. Mm. Ja, tjena, tjena. Hej, är det bra eller? Det är bra. Mm. Det är maj, det börjar bli vår. Det är härligt. Ja, banne mig. Mm. Det känns fortfarande som det är en nordanvind. Oavsett vilket väderstreck den kommer från så är det så här, oh, that's chilly. Ja, men det, ja, kommer. Det kommer väl. Det kommer väl. Det är vackrande, blommande träd. Det här är också mitt lilla tips till folk i Sverige som vill jobba på smaknoter. Hej. Om det är riktigt rejäl vår där ni är nu. Mm. Snacka med någon som kan träd och gå ut och dofta ordentligt. Mm. För att i den här tiden på året så doftar träden asmycket. Även liksom gran och tall och sådär. Mm. Det här kan liksom hjälpa en i smaknotssammanhang. Och bara, okej, men hur doftar egentligen ett blommande körsbärsträd? Ja, ni har det den här veckan och nu en till. Nu kom vi bort ifrån det här, hej, vem är med i programmet? Och... Ja, men du ska inget säga. Det är äntligen får jag prata. Vi kommer få se ett gäng människor som, åh, vilken trädkramar. Nej, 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 han är whisky-entusiast bara. Exakt. Ut och nosa på träden och hälsa aldrig på Schneider som andra hej. Okej, jag tystnar nu. Hej Mattias, hur mår du? Det var bra innan Dasen började liksom köra sitt jävla trädrace här. Och då har han ju inte tänkt på oss pollenallergiker. Jag vet. Man går ut och luktar på träden. Ja, visst. Och så två röda ögon på det där sen. Två röda ögon och leendet som du gav. Nej, det var inte den. Fel låt. Ja, ja, okej. Okay. Ja. Nej, men det är bra. Absolut. Ut och snorta nu. Mm. Ut och snorta träd. Jag håller med. Jag håller med. Det finns hopp om livet. Och så, även om det fortfarande är vinterjacka och mössa på vissa dagar. Ja, true. Mm. Mm. Vad sitter ni och njuter av ikväll då? Nej, hur är läget med dig, Ron? Jag får inte glömma dig. Lever du längre? Kom igen nu, var där. Hur är det? Vem är du? Har du luktat på något träd på sistone? Jag har inte luktat på något nära på något träd faktiskt, vad jag vet. Men jag kanske ska. Jag ska faktiskt ut i skogen här torsdag, fredag. Casha in min frus 50-årspresent som är något år försenad på grund av covid-skit. Men nu ska du ta ett träd. Nu ser det ut så att det blir av. Mm. Så att vi ska in i djupaste Småland. Och där har jag hört att det finns en del träd. Just. Jag har hört det också. Mm. Ja, så jag återkommer. Ja. Härligt. Så det är bra. Now, what are you drinking? Oh, jävlar. Jag kan börja. Ja, kör. Jag dricker något som jag inte vet vad det är. Kära. Det är Svenska Whiskyakademin. 3 juli 19. Cheder. Ah, den har du fått av mig. Okay. Ja, precis. Ja, den sitter jag. Den sitter du och njuter av. Och så, ja, okej. Okay. 2019, det tar vi och letar upp. Mm. Det är uppskrivet. Ja, du har liksom facit på ja, precis. Jag har facit på alla mina blindskott jag har kört genom åren där i. Inte rökigt. Tack. Jag säger inget. Ja, kolla. Jag sitter då med en trevlig typ 17 år. Jag var inte klar. Alltså? Jag dubbeldrammar. Oh, jävlar! Nej! Okay. Ja, för det var så lite i det här samplet. Oj. Antingen så har David lurat mig eller så har min dotter varit där och tullat. Var det snålsamplat alltså? Mm. Mm. Oj, oj. Men, nej, men jag har en Johnny Walker Black Label också. Ja, all right. Precis. Bara som stöd i whisky. Ja, det var lite pevligt det andra samplet faktiskt. Ja. Ja, väldigt av någon anledning. Jag då dricker en Old Pulpney Single Cask Exclusive to La Maison de Whisky. Distilled 24, bottled 2021. Väldigt trevlig. Kul. Jag dricker en Catisark Prohibition. Också gott. Bruks. Trevligt. Fan, den har ju jag bara provat. Det där samplet som... jag vet inte hur det är längre, men ett tag där åtminstone var den ju faktiskt slut hos leverantör. Jag kände mig lite skyldig till det. Jag snackade med leverantören och bara, ge mig pengar! Ja, lira. Men jag har ju bara provat 3 centiliter av den. Det vore lite kul någon gång. Så ja, får du ta med den igen när vi kör attack på whiskyskåpet här. Ja. Absolut. Men David, jag fick aldrig reda på vad det var jag drack här. Alltså. Du vill veta nu i denna sekund. Ja, då ska vi se. Nej, men det är väl ingen brådska. 3, 2, 1, berätta.
veta. Klart att du vill veta det. Men... det den sista juli 2019, mina blindskott 2019, nummer 5. Den borde vara rökig, åtminstone lite rökig. Nämligen, det där är nämligen en Ben Romack 10-year-old 100 proof. Mm, så den bör ligga, om det också finns vatten som någon har hällt i det där samplet, den bör ligga på 57,1%. Den bör vara jävligt alkoholrivig och ja, ha en del rök i sig. Annars är det rättarting där som behöver genomföras. Ja, precis. Verkligen. Men Ben Romack är lite luriga. De är jätterökiga ibland och så är röken väldigt dold i andra utgåvor. Ja, den var inte... Ja, och det finns ju där. Den är inte sådär så här, rök. Nej, det är inte illa liksom. Nej, precis. Hörrni, nu har vi inga gäster och annat trams. Nu kan vi återgå till normalt programformat här, tänkte jag säga. Men vi har faktiskt, vi har ju någon liten fråga här, Mattias. Har du framme den på din skärm någonstans? Det har jag. Jag har en om det är med varmt vatten, om det är det du tänker på. Ja, men det är det, precis. Ja, vi pratar ju, eller vi skojar ju om det någon gång. Ja, det, ja. Så här, varmt vatten i när vi vattnar whisken. Just. Mm. Och då var det en herre som heter så mycket som Jimmy Lejonhöf. Han skriver så här, tjabba. Grym podd som vanligt. Lyssnade nyss på avsnitt 96. Oj, vi ligger efter. Ja, när ni pratar om varmt vatten i whiskyn istället för kallt. Det fick mig att tänka tillbaka på tiden när jag som 18-åring gjorde praktik på hotellrestaurangkomplex i Teneriffa och fick lära mig att värma konjakkupan med ånga från espressomaskinen. Då stod jag frågan och kollade på restaurangchefen och frågade varför. Då sa han att det öppnar upp konjaken och aromerna frigörs snabbare. Spontant så tänker jag att detta borde ju fungera på whisky också. Men jag har inte sett eller upplevt att restauranger gör detta. Eller jag själv hemma för den delen. Vad tror ni? Något som ni har testat? Just det. Ni kanske har redan tagit upp det i något avsnitt jag inte hunnit lyssna på än. Nej. Det kunde ju vara så, men själv så har jag faktiskt inte alls levt som jag har lärt. Jag har fortsatt med mitt, ja, kanske inte iskalla vatten för all del, men kallt från kranen typ. Ja, precis. Jag har inte provat heller det där vattnet med varmvatten. Men det här att värma... Jag har värma... ingen espressmaskin så jag kan inte prova. Nej, men precis. Men värma glaset sådär som man ofta ser just här med folk, hur folk håller konjakskuper så här, för att handen ska... Just det. Att värma drammen lite genom att så här, köra lite händerna omkring den, det förekommer ganska ofta vid provningar med whisky, att man ser folk sitter lite så här och värmer på. Och det drar ju fram andra. Det ändrar ju ganska radikalt på doften på en whisky. Så att det skulle absolut funka som en sån släppa ut aromerna snabbare och så, även andra ändra. Du ändrar ju i princip den kemiska sammansättningen av det där headspace, den delen där det som du egentligen doftar på, liksom. Just det. När du ändrar temperaturen. Jag tror att i den här liksom puristiska singelmalt något skitnödiga världen som vi lever i. Jag tänker mig att om jag beställer en dyr whisky på en whiskykrog och så får jag den serverad liksom i ett sånt här Glencairn-glas eller Copita eller något sånt här vettigt glas liksom. Och så märker jag att så här, typ glaset är 55 grader för de har dragit på ånga här för att värma på glaset. Eller de har just plockat ur diskmaskinen kanske man skulle tro. Ja, precis. Men det är så här, jag tror att många maltnördar skulle ju bli så här, ni har påverkat whisken. Liksom att man så här, vara den som bestämmer om jag vill värma upp den eller inte. Ja, just det. Jo, men det är definitivt sant att uppvärmning av glaset liksom unleash, vad heter det, släpper lös mer aromer. Så då kan ju reaktionen istället bli så här. Ni har påverkat whiskyn. Ja, just det. Ja, precis. Men exakt. Men jag tror många är lite så här, du har gjort något liksom med någonting. Ja. Jag har inte ju bara... liksom, nu fick jag lära mig något nytt. Utan bara, det är inte som det brukar vara. Nej, precis. Jag har ju bara upplevt motsatsen där, att man har varit ute i väldigt kallt väder liksom. Och sen så hällt upp whisky i typ en kåsa eller någonting om man har varit ute och kampat lite. Det luktar ju och smakar väldigt lite då faktiskt. Det är verkligen så här, fram med varma vattnet liksom. Så att, det borde ha påverkat, men för att testa det så borde man ju kanske ha två identiska whiskys bredvid varandra och köra en lite varmt vatten i den ena och kallt i den andra eller någonting. Ja, men alltså att
whisky doftar och smakar mer, precis som allt annat liksom, vid högre temperaturer, det är ju fastslaget vetenskapligt liksom. Det har man ju gjort sådana här provningar när man har kört, men jag har kylt ner alla samples till 10 grader och till 15 grader och till 17 grader och till värmt upp dem till 24, och sen så har man jämfört vad olika tasting panels har sagt att det är, hur mycket av den eller den är det, och kan man se att det skiljer sig enormt vilken temperatur det är på samplet. Så att, ja. Men David, hade inte du någon polare som hade hängt ut flaskor utanför någon laggård i... Ja! Vad fan var det? Det var lite mer extremt. Alltså han, Mattias Claesson, eller heter han Karlsson? Claesson tror jag. Han gjorde ju ett experiment. Det var ju... han hade, vad heter den nu då? Bomor Lime Rig tror jag den heter. Alltså en sån här sherry-lagrad fatstark historia. Han tog en flaska av det och delade upp den i 10, eller var det 2? Ah, ja. Han utsatte samples för liksom, någon tejpade han fast i någon varm maskin. Ja. Som gick typ dygnet runt i någon fabrik. Någon hängde han ut i så här söderläge i en laggårdsfönster utomhus, så att den skulle få maximalt med väder och sol. Just det. Jag hade någon i frysen, och det var ju så här, han hade dem ju där i typ ett år. Ja. Något sånt. Skitlänge. Det var jätteroligt att prova. Den som hade varit utomhus i solen, liksom, i så här söderläge, det är det äckligaste jag har stoppat i munnen i hela mitt liv. Ja, det var helt förstört, va? Du har stoppat en hel del grejer i din mun. Alltså, jag kan tänka mig att bajs smakar bättre. Att äta bajskorvar smakar förmodligen bättre än... Nej, alltså, det var helt... Aha. Ingen skulle kunna säga så här, det här är nog whisky. Okay. Utan det var bara något... Nej, det var så jävla äckligt. Det doftade vidrigt. Alltså, gud. Typ ruttnat liksom. När var det? Ja, alltså jag kommer bara ihåg de här liksom... Typ, ja, finns alltså, det här malkulor och typ så här... Man tänker sig en hög med smutstvätt med mycket så här otvättade kalsonger som blir liggande i ett år. Den unkna liksom. Och så här rutten citron typ. Eller hej, jag har gått en vecka i jumpadojer med samma strumpor. Precis. Och sen har jag lagrat 100 sådana strumpor i ett tajt utrymme. Alltså, nej fy fan. Nej, det var väldigt, väldigt roligt. Men det finns några facit på det här, tänkte jag säga. Har du skrivit något om det? Ja, jag skrev ihop en grej om det där. På scotchwhiskey.com skrev jag ihop. För det var ju alltså Roger Melander, och det var ju massa så här kända whiskyprovare som satt i en panel var och en för sig då. Ja, och jag av dem, och jag sammanställde lite vad folk... Okej. Cool. Nej, det var jätteroligt att se hur mycket det faktiskt påverkar. Vi lägger länken där ni kan nå den, tänkte jag säga. Kan man läsa på det där. Det låter som en rolig grej att läsa. Ja. Och äcklig. Mycket. Vi är framme vid veckans ord, tror jag, banne mig. Jag menar, varför inte? Ja, varför inte? Ja. Och ja. Nej, kör du, Mattias. Ja, jag kör. Veckans ord är två ord. Men de är ihop. Fan, ni är helt oförmögna att hitta inte två ord. Vadå? Det är alltid två ord. Det är två ord, men de är ihopskrivna. Ja, okej. Okay. Ja, better. Veckans ord är whiskyjul. Alltså Santa Claus. Och inte som Santa Claus jul, utan jul som i julen på bussen snurrar runt. Ja. Jag dubbeldrömmar här, häller upp en liten long row. Jag var färdig med Hermes. Här. Ja. Ja, alltså whiskyjul. Oj, det här kan man prata länge om. Om man säger kort, väldigt kort, så säger man så här. En julformad hjälp vid provning av whisky. Där det står såna här, och du har liksom längst in så har du kanske 8 grundsmaker, där kanske fruity är en.
Och så längre ut i hjulet så står det då massor namn på olika frukter som brukar finnas i whisky. Så att då är det som en guide så här, det här är grejer som brukar finnas i whisky. Och så kan man... Kostcirkeln ungefär. Vad sa du? Kostcirkeln. Ja. Kostcirkeln, ja, precis. Ja. Men också så här, en hjälp... Alltid fettcirkeln som vi brukar säga. Ja, men det ska, den ska vara... Perfekt. Den kan användas på massor olika sätt, men som för sådana som oss, som konsumenter av whisky, så kan den vara en hjälp när man är så här, typ, det kanske är det här... Det här är typ gräs. Och så kanske det står grassy och så kanske det står fem olika varianter av gräs. Newly cut grass eller hay. No hug a tree. Ja. Nej, det var inte. Ja. Ja, men precis. Så det är visuellt hjälpmedel. Men, Då men får jag bara snabbt flika in. Att, hur är det på till exempel Grönland? Har de en flik som heter snö då? Så finns det liksom 50 olika sorters. Jag kommer ihåg precis början på, vad heter den där, Fröken Smillas känsla för snö. Ja. Just det här visar min bizarra, så här, hur min hjärna funkar. Jag tror att ordet är kanik. Q-A-A-N-I, och så någonting Q kanske. Ja. Det snöar och så här, på språket som inte längre är mitt så är det en kanik, tänker Smilla, första meningen där. Smillas känsla för snö. Ja. Den gröna whiskyhjulet, det är lite annorlunda. Men grejen är den, alltså, så det är vad whiskyhjul är, men de är också... Alltså de har utvecklats av andra skäl, inte egentligen för att hjälpa folk att skriva smaknoter som många kanske använder dem idag. Så här, men jag tittar på, typ Whisky Magazine har ett ganska detaljerat whiskyhjul. Ja, jag tänkte fråga vad man får tag på dem. Liksom. Det är bara, googlar du Whisky Wheel så kommer du få upp liksom 200 bilder typ. Okay. Mm. Men nice. De utvecklades egentligen av branschen. Dels för att utveckla ett gemensamt språk vid provningar. Så att folk inte skulle säga så här, när företaget Edrington, säger vi, ska sitta och blanda till en batch av sin whisky. Så ska inte liksom, då har de ju en tasting panel då med 15-20 pers som sitter och nosar samples. Då ska det inte vara så att någon säger så här, det här är som det luktade hemma i min... I barndomens sommarstuga. Och så säger någon, det här är precis som minnet av min träbåt. Mm. Så, nej, det hjälper det. Liksom inte. Vi måste hitta ett gemensamt språk för att beskriva whisky. Så det var vad som drev fram whiskyhjulen. Att så här, vi måste liksom bestämma vissa... Det är därför också i smaknoter som... Det finns vissa saker som förekommer väldigt ofta i smaknoter. Det är också för att folk har lite så här, vi har bestämt det här språket nu, så kom inte dragande liksom med. Och sen... men betyder det att det finns, alltså du implicerar ändå att det finns olika, för att liksom så här, vilka sa du nu, Scott Blad, deras whiskyhjul är bra liksom. Men finns det ändå olika trots detta då att man försökte... Ja, för det började där. Men sen är det också så här, alltså vi kan prata jättelänge om whiskyhjul, men om man... Ja, vi håller tydligen på om det. men det är ju bra. Jag är nyfiken. Det här är ju, det låter lite grann som så här, kolla, vi har en standard. Nej, fan, nej, vi har fyra standarder. Jag vet, vi gör en standard som omfattar alla de här standarderna. Men lite så. Standarder. Och sen kommer någon till exempel och blir så här, vill peka på typ kemin i whisky. Och lägger till ett lager i det där hjulet där det står typ, du vet, dodekansyra. Alltså som vill säga, vilken kemisk grejsimojsa är det då som är päron typ. Okej. Och sen finns det hjul och då kommer kemisten och säger så här, men det finns faktiskt fyra olika dodekansyror. Så att de måste precis. Kerkansyra, dodekan. Ja, nej men... Så, och sen så finns det de som har hjul som är utvecklade för att beskriva var i produktionen utvecklas det här. Är det fermentation, är det distillation, är det maturation, sådär. Mm-hmm. Men sen finns det också... Hur då? Ja, men alltså det finns vissa grejer som kommer mer under vissa bitar av processen i produktionen. Mm-hmm. Så man, så här, vissa grejer som du kan känna i whisky. Vad ska man tänka sig? Russin. Ja, det är liksom maturation. Det kommer från cherryfaten. Aha, okay, du får liksom inte russin från
Men vissa grejer kommer av kopparkontakt och vissa grejer. Ja, precis. Och vissa grejer kommer och så vill man lära sig om produktionen liksom, så kan det vara bra. Men det finns också en sån här skillnad mellan, som när vi sitter med, om man tar den här whiskyn jag precis hällde upp. Då, som konsument av whisky så kan ju jag ha den antingen för att bara bli full. Eller så vill jag sitta och bara njuta av den och vara så här, jag har gott det med whisky. Eller så vill jag så här, vilka röda bär är det jag känner? Kerikansyra. Ja. Medan en sån som, om man tänker sig att man är master blender på ett stort företag och så ska du blanda till den där batchen med 12-årig Glen Whatnot. Då kanske du har 100 glas med 12-årig Glen Whatnot framför dig, för det är de här 100 faten som ska användas för en batch. Det var onödigt högt antal, men vi säger 30 då. Okej, det är några stycken ändå. Nej, och så, då nosar du först igenom dem bara för att leta efter duds, alltså dåliga fat. Finns det något fat här som är så här, det här kan vi fan inte slänga med i blandningen, det här kommer sabba alltihopa. Ja, just det. Men sen kan det också vara så att när den personen, inom citationstecken, provar whisky, så är det mer det här som på engelska heter assess. Vad heter det? Typ utvärdera. Ja, okej, det kan stämma. Och de har då whiskyhjul för det med andra parametrar. Just det. Jag tror min absoluta favorit av det där, det är liksom att i de där så brukar det finnas en som är så här soapy, alltså tvålig. Och solventy som lösningsmedel. Lösningsmedlig. Ja, just det. Och det är ju bara ord som du har i ett whiskyhjul när du arbetar med liksom möjligen defekt whisky. Ingen sitter ju så här och bara, nu luktar jag på den här long rose här. Jag ska kolla, hittar jag någon tvål? Ja, det är inte liksom någonting som vi letar efter normalt, utan finns den där så är det så här, okej, den här var ju fel på den här whiskyn, för det är ju full tvål. Men snubben som ska lukta sig igenom 50 samples, den personen kanske behöver tänka, finns det tvål? En annan älskling är, i så här, teknisk litteratur så står det ibland om catty defects. Det där var jag tvungen att sluppa. C-A-T-T-Y. Så kallade katastrofer. Exakt. Nej. Och bara, okej, det betyder alltså kattig. Likt en katt. Ja. Och då undrar jag så här, är det typ en blöt päls eller är det andedräkt? För om det är andedräkten på en katt, då är det verkligen defects. Då snackar vi om... Ingen människa har någonsin, tror jag, som konsument av whisky luktat på någonting och bara, den it's a little catty. Nej. Jag vet inte, min mamma hade en katt som tyckte det var lite jobbigt att åka bilen, lyckades också komma ur sin bur någon gång och kissa på hennes framsäte i hennes Datsun. Den bilen luktade catty ganska länge, kan man säga. det är en catty defekt på den bilen. Ja, det kan man ju lugnt säga. Vidrigt. Men så där, de kan ha då whiskyhjul som innehåller helt andra grejer. Jag tror inte att vi sitter på det sättet och kanske tänker så här, peaty från 1 till 5. Och så här, är det peaty 1, 2, 3, 4 eller 5? Så här, nej. Så jag sitter kan fråga så om du vill. Alltså. Det är lite... Medan däremot personen som ska blanda till den där, säger en Ardbeg 10. Han vill väldigt gärna veta. Han vill ju att om det finns, om det är de här, om den vanliga Ardbeg 10 ska vara peaty 4 enligt deras interna standard liksom. Just så det. Har han ett exempel som är peaty 5, men han har också en som är peaty 3. Då kanske han tänker de tar ut varandra. Just det. De kan vi blanda i båda två. Det blir peaty 4 båda två. Ja, precis. Typ så. Men så de har hjul men har ett helt annat liksom syfte. Så det är väldigt, väldigt brett det där med varför de finns och vad de utvecklades för och sådär. Ja. Men de är jättebra hjälp. Det är ju bra. Men har du några som man, eller något kanske till och med, som du faktiskt kan rekommendera att det här är bra. Liksom. Det är inte så mycket cattiness i det här. Liksom. Det är inte så mycket cattiness. Nej, precis. Jag har för mig att den här Whisky Magazine, att deras whiskyhjul är ganska bra och ganska så här detaljerat.
Vi kan väl lägga en länk till det då, helt enkelt, om vi hittar det. Det kan vara bra som en just så här, för jag tycker jag möter ofta det här att folk säger jag är inte så bra på det där med smaknoter, eller jag är inte så bra på, så här, som att det är en sport. Ta ner handen du också nu, Mattias. Och då tror jag att det är liksom, dels så handlar det jättemycket om att bara våga säga, ja, jag tycker fan det luktar så här. Då är det det. Jag står för det. Jag vågar säga det liksom. Mm. Men de där hjulen kan hjälpa en jättemycket att gå från lite oljig eller så här, gräs. Mm. Och så kan man, och så sitter man och bara läser saker i det där hjulet och tänker, okej, det här är tydligen grejer som kan finnas i whisky. Jag letar efter det då. Mm. Det kan vara en ganska bra så här i början grej. Ja. Ja, men det blir långt något, det här. Klart intressant. Lira på hjulet, säger jag bara. Mm-hmm. Så ska du få höra. Nej, men det gäller ju inte att uppfylla hjulet på nytt, va? Bara om det finns kerikansyra. Ja, fan vad många gånger du, alltså hur många gånger har du sagt kerikansyra? Han jobbar på att det här avsnittet ska heta det. Ah, det är inte så bra namn. Men det lät väldigt roligt det du sa, något annat syra. Ja, det finns något som heter dodekansyra. Ja, kerikansyra. Ja, precis. Kan du vara väl. Vad roligt. Nej, men schysst. Jag blir jättenyfiken. Jag vill kika närmare. Kul ju. Bra. Kul jul. Men det är kul. Jag måste trumma in den poängen att jag tycker att det är roligt idag att tänka sig att det är så nyligen som typ 70-talet när man började utveckla de här hjulen som det inte fanns det här gemensamma språket för whisky. För det finns det ändå verkligen idag. Så här, doft, smak, eftersmak, med vatten, vad händer med alla? Mm. Och sen finns det ett liksom 50-tal ord som jätteofta förekommer. Sen kan man waila ut utanför de där och gudarna ska veta att jag gör mig ofta skyldig till. Det är mycket jag skriver som inte står i whiskyhjul liksom. Va? Men blöt asfalt måste ju stå. Men det har ju verkligen underlättat i liksom branschens eget arbete och i kommunikationen ut av vad finns det i den här whiskyn liksom. Ja, det kan man ju verkligen förstå. Det låter ju supersmart faktiskt. Nej, bra då Mattias. Kul jul! Veckans destilleri. Det är inte ett ord utan... Veckans destilleri är whiskyjul. Ja, kul. Nej. Ni har fel båda två. Ah. Veckans destilleri kommer jag uttala fel, men jag tror att det heter Islesa Bay. Ja, helt rätt. Islesa Bay. Islesa Bay är... Det är rökigt. 95, svara igen. Du, det är så sjukt mycket roligt att säga om det är rökigt eller inte. För att Islesa Bay är ett 95. Sånt där destilleri där alla sa det kommer aldrig lanseras som single malt. Och mer än 95% av all sprit som kokas på Islesa Bay är orökig. Men när de valde att lansera den som single malt så var den rökig. Jaha. Så det är väldigt roligt att säga, nästan allt de gör är i princip en Balvenie-liknande whisky som ska in i Grants och andra whiskys som William Grant & Sons, då, de som äger Glenfiddich och Balvenie. Så det här är ett stort liksom grain... Det är ett stort maltdestilleri, Islesa Bay. Men de behövde mer Balvenie än vad de kunde göra på Balvenie. För Balvenie började bli så poppis som single malt. Så de bara, men vi gör en kopia på Balvenie. Och vi lägger det i det här komplexet Girvan, det här graindestilleriet vi pratade om. Ja, det var sist, det du nämnde, just det. Att de hade liksom lagt ett destilleri on the premises. Och alla andra såna här, det har funnits andra såna här maltdestillerier i princip byggda inuti graindestillerier. De har alltid varit ganska små. Mm. Men Islesa Bay är ju en gigant. Jag menar, jag gissar lite nu här, men typ säg 15 miljoner liter per år. Alltså 10 liksom. I alla fall. Alltså det är ett av de största destillerierna, men det är ju gjort för att göra sprit till blended whisky. Så alla var ju så här, det är som Diageos Rose Isle som alla är så här, de kommer aldrig lansera sig som single malt typ. Och så bara, boom, gjorde de det. Lanserade sig som single malt och var rökig. Så det är ju jätteroligt. Är det någonting du har smakat? Ja,
Jag har inte smakat så många. Jag smakade ett par utgåvor när de precis lanserade sig. Och det här destilleriet byggdes ju någon gång på 00-talet. Typ sent 00-tal. Aha. Och det tog ganska lång tid. Jag kan tänka mig att de lanserade sig som single malt typ 10 år efter. Så det kanske har funnits jag vet inte. Ja, kanske efter till och med. Ja, efter att jag började blogga. Mm-hmm. Och det, jag har varit så här, ja, det är ju trevligt liksom. Trevligt, bra, okay, så här, lättrökig. Jag tyckte det var, trots att han var en, nästan odrägligt säljig. Du var på en provning med honom, tror jag, Mattias, på Cinderella. Var inte du med på den? Vi provade Grants och, nej, du kanske inte var med. Nej. Han var så här väldigt, väldigt säljig, men han var väldigt skön när han skulle presentera Elsa Bay. För han var så här, we can't out Ayla Ayla, var han så här. Nej, det är inte, nej, vi, ska vi göra rök, nej, då ska det inte smaka Ayla. Det ska vara något helt annat liksom. Mm. Ja, det var 3 minuter. Japp. Ah, coolt. Coolt. Yeah. Bra med lite uppföljning också från Girvan. Ja, Girvan. Precis. Vilket ju betyder att det är lågländerna då, lowlands. Och det är ju också en sån här destilleri som brukar användas då som exempel på att, ja, men lowlands traditionellt ska alltid vara snäll, mild, försiktig. Ja. Och så bara, men det här är ju en rökig whisky, liksom. Mm. Fast den är en lowlands. Mm, yes, yes. Ja, coolt. Kul jul. Nej, vad fan. Ja. Helt... Jag har tröttnat ihop här. Cut that. Ja, men hörni, med ord och destilleri, det blir ett jäkla långt ord, men kul att få veta mer om det där. Och jag ser fram emot länkarna här faktiskt. Det här måste jag ju spana upp. Ja, jag får jaga mycket länkar, tror jag, kring whiskyhjulet. Ja, det vore ju jättekul. Det vore verkligen bra. Men hörni, med det så stänger vi avsnitt 110, och på ntwhisky.se/110 kan ni läsa om dessa fina länkar och se dessa fina hjul på bild. Även en karta över var Ilsa Bay ligger någonstans, så det är så. Vill ni så kan ni stödja oss direkt med från en 10 i månaden på ntwhisky.se/medlem, och då får ni längre avsnitt varje vecka. Så det är så. På facebook.com/entreawhisky så kan du komma i kontakt med oss enklast, eller mejla på hej@entreawhisky.se. Vill ni så hörs vi nästa vecka. Mattias, David, ni ska vara här. Det är, så är det bara. It's not optional. Okay. Nej, vi är tvungna. Jag tänkte så här, vadå? Om man väljer så? Infin dig. Okej. Exakt. Jag uppfattar. Ja, härligt. Vi syns om en vecka, hörni. Ja, det gör vi. Hej! Ja, bra.